Ska vi ta och presentera nästa hockeyhäst som är Baltic Streamline. Vad fastnar du för den här hästen? Ja, men jag har ju sett han i ett par lopp och fastnade för honom för att han hade sån härlig kapacitet. Och, ja, han debuterade på en 16-tid och sen vann han på en 16-tid i sin andra start. Så det är lite extra det här, det tycker jag. Ja. Det du har känt i träningen, vad säger du om det hittills? Ja, men alltså det är en spillevink det här. Man får ha lite tålamod med honom, men det är ett jäkla driv i hästen, så att, jag är nöjd så här långt. Hur ser en träningsvecka ut för Baltic Streamline? Han går jobb 3 dagar i veckan. Ett intervalljobb på rakbanan och sen går han ett intervalljobb i djupsanden under sadeln. Ja, och sen kör jag ett jobb på skogsslingan, så att 3 dagar i veckan är en gång. Skogsslingan fick vi se här nu, det såg ut som ett härligt träningspass. Ja, han fick jaga på en mil, en och en halv där, så att det verkar finnas lite kraft i kvar igen.